Våtmarker finns ju väldigt många olika sorter. Det här är några exempel. Utsikten från Snasahögarna norrut, och där finns väl en väldans massa olika våtmarker. Vi kommer inte att titta särskilt mycket på vattendrag. En del arter finns i korvsjöar och avor och sådär, men inte i det rinnande vattnet. Det ingår inte här, det hinner vi inte med. Ni har säkert hört talas om att man pratar både om mineralrika och näringsrika miljöer, och det är två helt olika gradienter. Så när man pratar om mineralrik, då är det den gradienten där man har en korrelation med pH, alltså kalcium, magnesium, bikarbonat, elektrisk ledningsförmåga. Och där kan man då se exempel att ju mera kalcium ju högre pH. Det är en sån typisk gradient när det gäller de här. Och det är ju så att alla arter, det här är en väldigt stor andel av de arterna som hör till de här grupperna. De växer ju i lite olika miljöer. De svarta partiet här, det är medelvärdet för pH, elektrisk ledningsförmåga och kalciumhalten i vattnet. Och man har ju allting från palustriella-arterna här uppe som växer i riktigt kalkrika miljöer till Varnstorffia fluvitan som växer i sura, fattiga miljöer. En annan parameter som är ganska rolig, som man kanske inte så ofta tittar på, det är något som kallas för jonkvoten. Den är relationen mellan kalcium och klorid, och kloridjoner kommer in i vattnet genom regnvattnet eftersom de tas upp ur havet när det avdunstar. Den talar om hur mycket grundvatten respektive regnvatten man har, och även där ser man ju att det är en väldig skillnad mellan arter som Varnstorffia fluitans som växer i de här fattiga miljöerna där det nästan bara är regnvatten, och de här palustriella, och de flesta andra har faktiskt ganska mycket grundvatten. Den andra gradienten då som är intressant är näringsgradienten där vi har kväve, fosfor, kalium. Och där är de här olika ämnena i vattnet inte korrelerat med pH, så att man kan alltså ha sura eller väldigt basiska miljöer som har höga eller låga halter av näringsämnen. Om man däremot tittar på det växttillgängliga kvävet och fosforn, alltså det som blir tillgängligt när det röda materialet bryts ner, så visar det sig att det som blir tillgängligt, alltså det som är fritt och inte fastnar i svampar och bakterier och sånt där, det är alltså mera kväve och fosfor som är tillgängligt i de sura miljöerna, vilket kanske är tvärtom mot vad man tänker. Man vet ju att när det finns mycket kalk så binds ju fosfatet i kalciumfosfat eller fosforn i kalciumfosfat, men det är tydligen samma sak för både kväve och fosfor. Och sen har vi också en annan parameter, nämligen hur högt eller lågt de växer i förhållande till vattenytan. Det finns ju vissa arter som salmentypen Trichophyllum och Caliärgon megalophyllum som typiskt växer under vattnet, och det gäller ju även Drepanocladus sordidus och i stor utsträckning Capillifolius också, fast där har jag inga data. Och sen finns det då andra som Drepanocladus lycopodioides växer ganska högt upp till exempel. Så att det är några saker att hålla reda på och som man kan använda sig av när man försöker bestämma det man ser. Fråga? Ja visst, självklart. Jonkvoten pratar om med grundvatten och regnvatten till exempel. Ja. Kan man på något sätt se, alltså kan man ta reda på det innan man hittar mossarterna så man liksom vet vad man vill leta efter? Eller? Ja, man får mäta. Sen tänker jag väldigt snabbt gå igenom några andra saker här som man kanske inte tänker på, men som kan vara när man är ute, men som ändå kan förklara. För ni kommer ju att hitta otypiskt material ibland, och ibland kan det finnas sådana här förklaringar som att det finns variation inom arter, kan man se om man tittar på det hela molekylärt. Och som väldigt vanlig art, Scorpidium corsoni i våtmarker, så är de mera ursprungliga exemplaren om man säger. För här sitter liksom basen
i Cosoni, och det här är de mer basala och de här har utvecklats senare. Och de som sitter nära basen, de finns bara i fjällkedjan och längst upp i norr då, medan de andra finns i hela utbredningsområdet i Europa. Jag har inte lyckats hitta några morfologiska karaktärer som stämmer överens med det här, men det är ganska vanligt att det finns sådana här olika utbredningsmönster för olika grupperingar molekylärt eller genetiskt då inom arterna. Det kan man ha i bakhuvudet. I vissa fall så är den här skillnaden så stor att man pratar om kryptiska arter. Det är alltså arter som går att känna igen jättelätt om man har molekylära data, men om man har bara morfologiska data så går de inte att skilja åt. Och just den här arten är ju lite rolig för den står på habitatdirektivets appendix 2. Så att den anses att man ska bevara i Europa, och det har, efter att den hamnade där så har det visat sig att den består av 2 kryptiska arter. Och att de är kryptiska, det betyder bara att de inte går att skilja. De beter sig som helt vanliga arter, det är en väldigt många steg emellan dem. Och tittar man på utbredning i Europa så finns den här kryptiska art 1 då, den finns inte i norra Fennoskandien, medan den kryptiska arten 2, den finns inte i västra Fennoskandien. Den skulle ju möjligen kunna finnas här, jag har inte så många prover från det här området. Men den finns definitivt inte i de här områdena, så att de har lite olika utbredningar, men de kan växa blandat, men de fortplantar sig inte med varandra. Och sen har vi ett annat sak som också är relativt vanligt hos de här mossorna som vi tittar på nu, och det är hybridisering. Och om man tittar på salmentypen Exanulatum, som är en ganska vanlig art i intermediära kärr när det gäller mineralrikedom, ofta källpåverkade, så har ganska stor andel, 8% har den här markören ITS som kommer från kärnan från detsamma som hos Varnsdorfia fluitans. Och om man tittar på kloroplasterna så är 1/4 av fluitans har tydligen exanulatum kloroplaster. Och det förstår man ju att om de byter genetiskt material så här så kommer det bli en del individer som inte ser riktigt typiska ut. Och det här förekommer hos ganska många av de här våtmarksarterna som vi kommer att titta på. Så att inte att det är så här vanligt kanske som hos Varnsdorfia fluitans, men att en viss procent är problematiska. Och sen det som kanske är allra mest speciellt som vi upptäckte för några år sedan är det som kallas för horisontell genöverföring. Det här var en studie när vi egentligen var intresserade av hur koloniserar Scorpidium cosoni och en annan art våtmarker, och då använder vi oss av kalkade kärr som liksom har skapat helt nya ytor där det inte finns någonting av rikkärrsvegetationen, för det blir ju rikkärrsmiljö om man kalkar. Och då visade det sig att det här är kloroplasten då, och vi tittade på den markören och den kom ofta ifrån den här arten istället för ifrån den egna arten. Och då undrar man ju, är det hela kloroplasten som har flyttat över eller inte? Och då för att kolla det så tittar vi då på några andra delar av kloroplasten då. Och det visade sig ju att det var inte hela kloroplasten, utan det är bara små delar av den som hade flyttats över. Och det här handlar ju inte om hybridisering, för de här grenarna som de här sitter på i utvecklingsträdet, de skilde sig åt för ganska många miljoner år sedan. Men alla de lokalerna där vi hittade det här är kalkade kärr, och det har aldrig hittat det i några naturliga miljöer. Jag har massor av data från naturliga miljöer, så att vi tror att när det blir en helt ny yta så ramlar sporerna där och gror, och så protonemat blandar ihop sig, och sen kanske det finns lite virus och sånt som flyttar över dem. Men det är någonting som vi tittar vidare på. Så det finns ganska mycket som händer som inte är så där lätt att koppla ihop med morfologi. Men vi kommer inte att titta på så mycket sånt ute i fält. Jag tänkte bara att det kan vara bra att veta att det inte är så enkelt som det ser ut kanske. De lokalerna som vi kommer att besöka säkert är Solberga. Det här är ett gammalt kalkbrott som har utvecklat
framförallt i de här bitarna och kanske här också extremrik kärr, alltså kalkkärr. Det finns ganska mycket skoj där. Sen finns det lite Drepanocladis aduncus och sånt här också. Den andra lokalen, Stormyren, är en ganska litet kärr. Och det kanske är lite lustigt. Det här är ju en helt förstörd miljö. Det här är ett gammalt torvtag som har växt i, håller på att växa igen. Och där finns också en ganska stor diversitet av arter. Och sen Ensänget, den är ett naturligt kärr som går här med kanten framförallt och där, eller där uppe, förlåt. Det går liksom hela vägen här, men i det här området så finns det bland annat Haematocanis vernicosus, så att vi får se den. Och sen finns det som en eventuell bonuslokal så har vi floten som ligger ganska långt upp här. Där kan man se Leskypnum badium och Salmentypnum procerum bland annat, som inte finns på de andra ställena. Men sen finns det ytterligare ett ställe som vi kan diskutera om det är någon som vill ha en liten bonuslokal, och det ligger nära Enviken och där finns det Salmentypnum trichophyllum, men det kan vi fundera på vad som, om någon vill eller vilken man vill. Här är de arterna som är. Det kan finnas flera arter förstås. Jag har inte samlat allt som jag har hittat där. Och jag tänkte sluta den här biten med en bild på ett sånt här kalkat fattigkärr. Det här är alltså ursprungligen ett kärr där det inte fanns mer än svagnum egentligen. Jag var inne på flera sådana kärr i omgivningar, men det här är ett extremrikt kärr idag. Växer Catoscopium, Mesia oliginosa, massor av Scopidium cosoni och så vidare. Så, är det någon som vill fråga någonting om det här? Jag vill fråga, hur kom ni på ens att titta på det där med kloroplasterna och att det flyttas grejer mellan dem? Orsaken till att vi gjorde det här, det är en annan kille som heter Niklas Lenell, som några av er kanske känner till. När han gjorde sitt doktorsarbete så plockade han en massa arter i sådana här kalkade miljöer för att se hur de koloniserade på artnivå. Och vi var intresserade av att se hur enskilda arter bär sig åt när de koloniserar. Är det så att det ramlar ner massor av olika varianter och sen försvinner de en efter en, eller är det så att det ramlar ner en i taget och så småningom så får man dagens diversitet? Så vi jämförde sådana här kärr som har funnits i 10 år eller 20 år kanske eller något sånt, med naturliga rikkärr som finns i omgivningen och tittade på hur de skiljer sig när det gäller genetisk diversitet. Och det verkar, om jag minns rätt nu, som att det ramlar ner massor av olika varianter och sen så försvinner de gradvis. Kommer det så att man kalkar? Det gör man väl inte längre? Jo, nej, det är inte sjöar, man kalkar kärren. Därför att vattendrag och sjöar ska få ett lite högre pH. Så att organismerna som lever där ska ge upphov till mer fisk, tror jag, i slutändan. Men alltså jag har varit på några stycken sådana här kärr och det är helt vansinnigt hur det ser ut. Man undrar om man har gått fel nästan. Men kalken ska komma ut långsamt? Ja, precis. I början så slängde man kalken i sjön eller hade sådana här kalk, vad det nu heter. Man fyllde behållare med kalk som vattnet rann igenom, men effekten var ganska kortvarig där. Det känns som att du hade en figur hvor du så på hvordan næringsgradienten gikk imot kalkgradienten og hvordan det påvirket mosene, men jeg skjønte ikke helt hva resultatet var, hvordan det påvirket samfunnet. Rett før du gikk på den figuren på vann, hvordan det ble påvirket av mengde vann. Det var i den här början någonstans, eller hur? Men ja, jeg skjønte ikke hva som var poenget med det. Poängen här är att det kanske jag var inte tydlig tillräckligt, men om man mäter hur mycket av de här olika kväveföreningarna som finns, så finns det liksom ingen koppling till pH. Men om man tittar istället på det som är tillgängligt, som blir tillgängligt när det efterhand som materialet bryts ner, så blir det mer tillgängligt i de sura miljöerna, eftersom det är ju bakterier, nej det är svampar mest där, de lägger inte beslag på det själva.
Så att de binder inte det som frigörs då. Så det är lättare för näring att påverka samfunnet i fattigskär än kalkrika skär. Nej, det är svampar som bryter ner det organiska materialet och då tar de inte upp kvävet själv i lika stor utsträckning som bakterierna uppenbarligen gör i den här ändan. Hur påverkar det mossarna? Ja, det gör ju att det finns, de här är ju mera växttillgängligt kväve i de här fattiga miljöerna. Ja, men jag skjønte det. Ja. Ja. Hur omfattande är materialet kring de här kemiska studierna som du har gjort? Alltså det här är, jag kan ju gå tillbaks till början där. Det här är en sak som jag tittade på tillsammans med en holländsk kollega och vi tittade liksom på hur de olika arterna växer i förhållande till de här kemiska parametrarna. Så att det här är baserat på nästan 800 mätvärden. Och när det gäller näring så var den en lite färre. Ja, just det. 465. Det är ju liksom inte jämnt, men det är taget uppifrån Norrbotten, Västerbotten, Jämtland och en del områden i södra Sverige, Öland, Gotland, Västergötland. Så det är relativt bra fördelat tycker jag. Och Holland? Nej, det här är bara från Sverige. Hon har själv en massa data från Holland, men det är inte med här.